Ja, jeg treffer akkurat der vi her i Torsland. Fuglene og synkja. Småpet med spjallene. Kunt man ikke se et bedre liv. Her akkurat 1,2 grader her i Torsland. Jeg bor. Jeg bor her. En kjette fast i opptreet. Hei. Yep. Boy, that's the area. Here, by the way. Correct. As well, we can minus part of the chest now. Yeah, so from yeah, but not dumped the dish on. But then they will play up with the area. Betræja? Ikke tjóður um sandar eða hvað? Nei, hann spaldi bara við hann. Hann var fór sjálfan. Hann skipta direksjón. Ja, men hvað hjálpa þessi bara kjöttin nýr? Ja, það komið við kjött. Sæja svo högt. Ja, það er högt. Hann er trúlega högt. Vika högt. Kanske kjöfum kjöttan bara nýr að sjálfan. Jo Ingrid, där såg du Edvard. Fuck, han. Alltså han är så störst ego. Jag känner med det. Det känns på ett hompe. Ja, fuck. Bältan Johnson. Det är bara lompet. Det är fiu. Ja. Och så renne dette bara nio. Alla dig. Fuck alltså. Snedig. Så ja, han weirdo. Damn! Hej Vivian! Hej! Hallå! Kom här, kom sätt dig! Ja, kom här! Rädd, rädd! Ja, hallå! Ja! Säg igen. Look at Jenny there! Skulle jag kanske spela till det samma? Oh yeah, man. Forresten, so distant, you're? Had she spelled goth, you're? Yeah. Had she spelled goth? That is. You wish you was a square, eh? Oh, yeah. Well, Albert, I guess that was like a two-shot, dude, in there, yeah. Oh, yeah. Har sitt Emma upp här nu? Ja, nej. Nej, jag har inte bett dig. Okej. Cykeln har fast ju för henne. Hej där, er Edvard Jakobsen. Och idag vi tosar vi dig 20. Här har vi två gäster. Tiden så här har vi Svanne Kristiansen. Som är 20 då. Gamlofobia. Och till här kru har vi
Janus Jonathan Hannesarsson. Som hever sjukna onkolepsi. Og Sanna Kristiansen. Hvor sier det hever sjukna gallofobia. Jo. Det helvete. Man jo ikke så gode som det må være til YouTube eller så. Så du sier altså at det var nekk bedre for 100 år siden da du var 3-2 år. Alltså nå ska jag kämna nu, då tar vi Janus Jonathan Hansson. Jag heter Sonhart och är professionell marihöna. Jag är professionell marihöna till ett arbete, till marinat arbete, till mitt jobb. Jag färger upp på morgonen, för jag har morgonmät, akkurat som mannfolk. Och så färger marihöna i bonan, så är marihöna till omgåld. Och så färger man nottra och svärsång. För en som lever livet som marihöna, så kan det gå för det där, det är inte en del som är lojka. Jag har aldrig velat haft något annat arbete. Ja, det är en stortlös arbete. Bant nu bjóar fast 4 morgonbrei og en pakka rynkebrjuice för bara 20 kronor. Yes, 4 morgonbrei og juice för bara 20 kronor. Fast. Ja, välkommen åter till Tosa Vite Shoko. Att man pausna här skulle vi Tosa Vi, Janus Jonathan Hansson. Som hev sjukna, ung og lepsi. Och Janus Jonathan, kvosso hev du kjenner mer? Det tror jag. Ja, okej, men hev du inte ett annat svär som är först kan göra? Det tror jag. Ja. Okej. Fader 3 plus 2. Det tror jag. Alltså, är du utländig eller vad? Ja, det tror jag är. Ja, det tror jag är. Naja, han ska slå mig där igen. Inte det jag är. Ja, heter det... Nej, för... Småbötene spela. Ja, fucking klarar sig improvisera sånt. Ja, här är... Fucking omvast, bara omvast. Ja, heter för det svärver här i torsan. Kantags. Fuklan syntja. Kjett, nei, hva skjer med? Bøttene spjallet. Takk! To, Ingrid? Ja? Vet jeg... Nei, jeg skulle... Jeg... Hva? Ja, jeg og vi... Vad är det? Vad gör jag? Vad jag säger väl... Okej, ja. Gåsdäck! Här och i... Åh, vad är det? Silla. Jag kan filma att jag blir silla. Kamera kan sitta i köpen och må. Naja, äntligen slå på det här, Björn. En, två, tre...